Hej och välkommen tillbaka. Det är jag som är Nick Agrian. Jag ska gå igenom att det är kapitel 7 och det handlar om bråk. Bråktal. I den här kapitel så här behöver vi. När du arbetar med det här kapitlet får du lära dig vad ett bråk är, vad en andel är, att skriva ett tal i bråkform och i blandad form, att beräkna delen av det hela, att jämföra bråk. Det är jätteviktigt att förlänga och förkorta bråk, att addera och subtrahera bråk, att uttrycka delar i bråkform och i decimalform. Och det är jätteviktiga ord eller begrepp som ni behöver att kunna. Det här är bråk. Särskilt mina elever som har inte svenska som modersmål. Så ni anländer alltså. Bråk kan ställa till bråk. Andel, förkorta, täljare, bråkform, förlänga, nämnaren, blandad form och decimal form. Jag hoppas att ni kommer att lära lite grann om det här kapitlet då. Bråkkapitel. Ja, vi ses till första andelen då. Det här är första delen av kursen. I kapitel 4 handlar om del av en hel. Det är det i nästa video.